Många säger jag älskar Jesus, men du kan testa dig själv och se om du verkligen gör det. För Jesus säger i Johannes evangeliet 14:15, om du älskar mig så håller du fast vid mina bud. Alltså med andra ord, om du älskar mig så lyder du mig. Det är så enkelt. Om du inte gör det Jesus säger, hans befallningar, och följer dem och lyder honom, så älskar du inte Gud. Så är det. Ha det bra, hej.